Björk och Jan Wiedner från Sushi 10. Ja. Topp 10 för bra gamification. Vi gör en ansats. Hörs jag? Nej, det var någon som följde på det. Du får nog sätta på mute-knappen. Och då, det var den här datorn vi skulle köra. Vi har lovat vårt enda fan av Gamification Fred att vi skulle streama live på Periscope. Så ni kan vinka till hem. Bra. Nu är jag och Mats Björk beredda. Är du med? Bra. Jag tror det. Hörs jag? Sen lagom. Gamification fredag är här. Någon hand. Två. Den är vi ju lite busigare och mer lätta på. Så vi får se vad det blir här. Asbjörk heter jag och har arbetat inom IT i korthet i 18 år. Jag kallar mig själv digital strateg. Just nu är det några fler digitala strateger här. Så Sergej. Ja, precis. Ja, och Louise också, ja. Så vad är man som digital strateg kan vi ju kanske inte borra allt för långt in i, men någonstans så ska man få massor med olika verkligheter mellan teknik, verksamhet, användande, kommunikation och psykologi och gå ihop. Och då kan man använda en sån. Jan? Ja, jag jobbar ju som projektledare på Sofitiet. Primärt, och det är jag anställd som. Men sen så tycker jag att det var lite roligt att skapa mening. Mm. Tycker meningsskapande, både för mig själv liksom på jobbet, men också för våra kunder i våra system. Det är väldigt roligt. Ja, men eftersom Sergej i princip gick igenom allt som vi skulle gå igenom så är vi klar. Så ja. Någon som har frågor på oss. Ja, men det var jättefina presentationer som verkligen satt igång. Det var ju en grundlektion i gamification. Plus lite roliga exempel du fick från Sergej. Yes. Så vi tänkte ju inte kanske fokusera så mycket på vad är drivkraft, vad är spelmekanik, utan vi tänkte prata lite mer om den en slide hade där om designprocessen. Hur ser den ut? Hur får man det här att rulla? Men innan vi kommer dit så, gamification, jag vet inte om ni har känt av det. Hur många är det här som har liksom pysslat med gamification i någon bemärkelse innan? Så det är ett par stycken. Hur många skulle vilja prova gamification? Hur många är som aktivt ogillar, repellerar gamification? Det är ganska passande att det inte var någon, kan man säga. Är det någon som gillar godis eller så här blir mutad? Så, ja. Ja. För vi uppmuntrar till interaktion och de som vi tycker interagerar på ett trevligt sätt med oss. Hur ska vi göra det här nu då? Jag vet. För här finns det ju en datapryl som samlar in era kommentarer. Ja. Och så har vi två tröjor och de där society-skraperna, det är mer inte belöningar. Det blir en skrapa för den som kommer med lite knepiga. Ja. Och jag kommer faktiskt att uppmuntra om ni gör roligt på Jans kostnad. Jag kommer att uppmuntra om ni är snäll mot Mats. Ja, där har vi dynamiken tror jag. Ja. Nej, så kommentera gärna löpande. Så eftersom vi är två så kan vi försöka svara på det löpande. Mm. Och vi uppmuntrar frågor i rummet, om det är okej. Okay. Ni får ju hemskt gärna fråga när ni vill, men det är jättetrevligt med den här typen av interaktion. Varför vill vi hellre ha interaktion än att vi står och liksom matar ord? 30% kommer man ihåg utav en presentation om det är, och det här är ungefärliga siffror, om det är ljud, bild och någon form av text. Rörlighet. Ja, så, men har man interaktion, om man lyckas fånga och interagera så att alla känner sig engagerade, så når man nästan 90%. Det är någonstans här som jag tycker att gamification är så himla spännande också. För att vi lever ju i en värld idag som är interaktiv. Det är en interaktiv värld där kunskap, ansamlandet av kunskap och förståelse och förstå vart man befinner sig och vart man ska är viktigare och viktigare och det går snabbare och snabbare. Så därför är just interaktion så himla viktigt att man då kan engagera i interaktionen. Det tror jag kanske är grundanledningen till att jag är så himla gamificating. Men alltså, och vi försökte då vara lite så här konkreta. Och försöka timeboxa oss lite. Vi är ganska dåliga på det. Och det är ju fördelen med podcast att då kan man klippa. Men nu måste vi klippa varandra lite. Ja. Och nu klipper vi vidare till punkt 1 på den här listan. Innan vi gör det, Jan, så ska jag vilja säga så här.
Låt oss göra en kalibrering mellan varann. Jag behöver vara lite grann inne på det här. Som digital strateg så vill jag nästan alltid visa den här sliden. De kommer i regel nästan alltid tycka att jag är knepig. Men lite mindre knepig efter jag har visat den här. Det här tycker jag är vår utmaning. Om vi tänker oss att vi sitter som tjänstedesigners här inne. Vi ska bygga bra, engagerande tjänster. Då är det den här verkligheten som vi ska få ihop. Kommer man från IT-branschen som Jan och jag gör. Ja, men då har vi battlat i det här området i massor med år. Och på den här sidan så tycker man att man är skitknepig på verksamhet och så vice versa. Det är ingenting mot för när själva användandet, när det mjuka kommer in. Så den som liksom träffar mitten här, den levererar, eller hur Jan? Man kommer med en produkt ibland, i värsta fall så är det så att man har en färdig plattform som man ska sälja till en kund. Men vi vill ju gärna jobba på lite mer användarcentrerat sätt. Varför tycker du att det här är startpunkten? Jag tycker att de här frågorna är det som allt startar med. Ställa rätt frågor från början. Vad är det som vi ska specifiera? Och det kan ju vara ett förenklat svar på den frågan. Man kan ju svara, ja men vi ska specifiera internetet. Mm. Är någon här som har gjort eller deltagit i en effektkartläggning någon gång? Hur många har hört begreppet innan? Ja, ganska många. Principen där, det kommer från användbarhetshållet. Men principen är ju just det här. Ja. Identifiera effekter. Vad vill du uppnå för effekt? Ja. Det är ju nästa fråga. Ja, den är ju på något sätt. Precis. Och jag menar, vi vill att fler ska besöka internetet skulle kunna vara ett sådant svar som man får. Mm. Ja, men varför vill ni det? Och nu börjar det bli lite jobbigt med de här frågorna. Varför vill ni ha fler som besöker ett internet, Mats? Det kan ju vara en sån sak som... Det kan ju vara en intern sak. För svensk fastighetsförmedling som var här uppe innan, det jag såg där från sofforna var ju en magisk tillämpning. Så var ju det för att stimulera en serie med olika interaktioner, för att stimulera en säljtävling, etc. etc. Ibland så är det inte så givet, utan det kan vara... Vi har en policy som vi vill att folk ska checka av. Kan vara en av anledningarna. Vi vill att folk ska interagera med varandra, kan vara en annan. Och vad är slutmålet för företag? Kanske att det ska bli hög kvalitet på det man gör? Ja, exempelvis. Ja. Så ibland så kan det bli så att det här är grejer som vi då gör i vår normala initiala workshop. Kan det bli så att vi kommer fram till att möta intranätet är inte rätt plats för att göra den här saken. Ja. Det kanske är långt utanför som intresset slåttnar. Det kanske är där vi måste jobba för. Ja, och så sen så har man besvarat de här grejerna och så vill man också fokusera på användaren ganska mycket även i det här läget. Varför just gamification? Vad är ingången? Vi pratade om det tidigare att det är roligt med spel. Det är ju ett spel kanske man tänker. Mm. Det kan ju vara. Och så kanske man kan ha lyssnat på någon cool föreläsning om någon som har gjort bra gamification. Så är man sugen att titta på lite grann på det. Vår egna data, när vi pratar om den här initiala workshopen som vi har, så är det ungefär 50-50 där vi går vidare. Där vi faktiskt säger, men vänta, här har vi någonting. Ofta så kommer vi fram till att, vänta, det här är inte riktigt rätt verktyg som vi ska använda i det här läget. Det finns massor med andra bra verktyg för att nå de där effekterna. Och sen så brukar vi också fördjupa det här. Om någon kommer in med en inställning att gamification, att det är spel, du ska tävla och vinna. Ja. Så brukar vi försöka backa två slides till motivation och engagemang. För det är det det handlar om. Yes. Och sen, om det ser ut som ett spel eller är ett spel i slutändan, det är egentligen oviktigt tycker vi. Kommer tillbaka till... Tankesättet bakom, hur når man till en engagerande och motiverande tjänst? Det är ju det som är själva ursprungsfrågan. En kommentar. Bra dynamik, väl förberett, men jag pratar mer ur skägget. Tack för den. Jag ska vara mer koncis. Alltså, inget dumt om dig, Jan. Jag kan inte läsa den riktigt, så att jag vet inte om jag tror på det. Men okej då. Ska jag prata mer? Vad sa du? Nej, det var jag som... Du pratar mer ur skägget. Du pratar ur skägget? Ja. Okej. Det var jag som inte gjorde det. Mats smugglar. Ja. Notera det. Vad är det förväntan? Alltså, vad är effektmålet? Vad vill vi se för förändring i slutändan? Yes. Och då glider vi smidigt över på nästa fråga. Hur ska vi veta att vi har nått effekt? Om vi
alla här inne är gamification experter. Kommer vi berätta då för kunderna att det här kommer engagera? Gör en grön knapp där. Det kommer engagera. Förhoppningsvis inte. Förhoppningsvis säger vi. Vi kan med god erfarenhet säga att det här kan engagera. Vi använder tester och analys för att validera att det engagerar. Så hur validerar vi koncepten? Hur validerar vi idéerna? Hur validerar vi prototyperna? Vad gör vi när vi har releasat? När spelet är igång? En liten kort koppling till Candy Crush Saga där. Som när de peakade med första releasen var de 45 stycken bakom... bakom förvaltningsorganisationen som hade Candy Crush Saga. Och det var de fem som ideligen jobbade med förvaltningen och uppdateringen och lappade och lagade. Det var 40 personer i analys- och contentorganisationen. 40 stycken tittade på hur det här konsumerades, hur det engagerades. Vi kommer tillbaka till det här också, yes. Prototyp och små bitar, koncept och sånt där. För det är ganska centralt, det där tycker vi. Men sen en krass, om det nu är en tjänst till exempel, så är det ju ganska enkelt att sätta upp Google Analytics. Eller enkelt är det ju inte, men om man vet hur Google Analytics funkar så kan man ju ganska mycket mäta beteendet ganska krasst. Och varför går de dit och varför går de inte dit? Yes. Och det här är ju sånt har vi gjort i alla tider med interaktionsdesign och med... Så det är liksom... Det är ganska enkelt att komma igång. Sen kan man vara hur avancerad som helst i den analysen. Men det är att organisera sig kring en analys som är grejen. Att inte tro att vi är klara när spelplanen är framme. Det ska jag säga är den viktiga saken. För att allt det hänger ihop med tillbaka till synsätt som vi går på slide 3. Ja, just det. Hur mogen man är för att använda gamification. Mm. Och mognad kan ju vara så mycket, men... Om vi skulle göra ett litet rollspel så kan vi leka att jag är en kund som kommer till Mats. Mm. Hej Mats, jag har sett där gamification, det verkar kul. Kan jag få köpa lite? Vad kostar det? Och ja. När den är klar och vad ska den använda för plattform? Jag tycker det är ett väldigt bra rollspel så här långt, Jan. Mitt svar ska ju vara nästan som alltid när den här frågan kommer. Och jag kan säga att den kommer som leverantör så kommer den väldigt tidigt och väldigt ofta. Jättebra frågor. Vad vill ni uppnå? Tillbaks till slide 1. Det är väldigt svårt att avgöra exakt vilken typ av ansats du ska göra som kund innan vi liksom har haft de initiala samtalen. Men det är inte oviktigt att kunna svara på det. Det är ju, för i Jans hjärta så dunkar det ju någonting som kallas budgetprocess. Det är ju det som är liksom smärtan här inne. Men kostar det mer än 50 000? Ja, ibland kan du göra det. Ja, det kan du ta med som ett standardvärde det här tror jag. Nej, alltså vi kan inte säga kostnaden tidigt. Det är en typisk sån fråga. Det är skitviktigt att komma fram till kostnaden. Man gör ju det tillsammans då i samtalet om hur stor ansatsen är. Jag ska också nämna i sammanhanget här, den trean här. User experience, eller UX. Vi ser ju processerna som exakt likadana. Ansatserna är exakt likadana. Det är lite mer tydliga feedbacksystem och mekaniker som vi brukar kalla det i gamification. Men annars om vi pratar vilka element finns med för att bygga en bra UX-lösning, en bra gamification-lösning, så är det i princip samma roadmap fram. Så därför gör vi likhetstecknet. Det här fightas jag gärna om med andra. Ja, och i huvudet och äggbord för det. Ja, jag tror det. I U:et och X:et så ryms ju användare och upplevelser. Ja. Och det är ju liksom det centrala här. Och att man tittar på spelarresan och på användarupplevelsen. Det kommer ju kanske. Ja. Ja. Så hur gör man då om man inte är mogen? Om man kommer till det här samtalet med oss då, som det brukar bli. Skulle stå vi där och peka fingret åt dem och säga att de skärper liksom. Nej, projektet ska också hantera mottagarens mognad. Och ett väldigt bra sätt att göra det tycker vi är att börja smått. Om man nu är ute i okänd terräng i gamification eller i UX eller i tjänstedesign och grupperar det till en enda liten gegga. Ja, men låt oss inte göra världens största yxkast första gången. Utan vi hugger ner det så att vi kan hantera det.
det är väl det som är vår erfarenhet, och den har inte kommit gratis. Ja, men om man till exempel skulle vilja spelifiera alla sina processer i ett företag och ett ledningssystem som man ska engagera med, då kanske man börjar med ledningen och styrker upp någon liten process där och gör en fullskalig prototyp. För då kan man misslyckas i ganska liten skala. Ja. Fail fast är ju ett sånt där litet spännande begrepp. Och med det menas ju inte misslyckande per se, utan det är ju generera erfarenheter snabbt och billigt, så att ni kan operera bättre. Precis. Och precis som Edison misslyckades 9000 gånger innan han... Eller han gjorde inte det. Nej. Utan han bara hittade på 9000 sätt att inte uppfinna en gröda. Ja, precis. Innan han snodde idén från testen. Det kan man också göra om man inte lyckas hitta någon bra egen lösning. Jag vill också passa på att ge en lås till dig, Jan, för att du hittade en fin elefant som du kan lägga in på den här sliden. Det är så här nämligen att Mats, han vill bara texta sina slides. Mm. Och det har inte jag berättat för dig, men jag är stressdyslektiker. Mm. Så när jag blir stressad så kan jag inte läsa. Nej. Då hamnar jag så här. Så därför vill jag gärna lägga in bilder, för jag förstår. Hur många gillar bilder här inne? Det finns... Ja. Okej. Nej, men så börja smått. Det finns en till slide som vi fortsätter att prata om varför man ska hålla i små loopar här sen. Men innan det så är ju, det här är kanske viktigaste. Och när vi pratar om den här listan så pratar vi dels ifrån ett gäng erfarenheter. Om vi pratar om tjänstedesign, UX och gamification ihop, så har vi massor med projekt. Om vi pratar ren gamification så är vi uppe på 5 nu totalt som referenser. Och har hållit på i ungefär 5 år. Ja, det kanske bara 2-3 som är i exekvering. Ja. Och andra är liksom i förberedelse. Ja, som jag, du kanske har fler. Mm. Kanske har fler. Men erfarenheterna är de samma. Så en av de viktigaste aspekterna för oss har varit det att få ihop det här teamet som ska klara av den här ganska oortodoxa uppgiften. Och den är oortodox från vårt perspektiv på Societiro, som är en konsultlåda där vi är ganska boxade och processiga. Och så sen ska vi flyga in några knepiga Jan Widner som Mats Björk från något håll där och passa in. Så att få ihop teamet har varit det svåraste. Och då är det inte teamet bara hos oss, utan då är det teamet tillsammans med mottagarorganisationen. Alltså om man jämför med andra utvecklingsprojekt som vi har på Society, så vill man gärna få en lite mer kreativ och lekfull process. Det är ganska viktigt eftersom målet är ju en motiverande, engagerande och ganska lekfull produkt, eller hur? Kan vara. Mm. Ja, men även om det är liksom industriprocesser så vill vi ändå att vi ska engagera, att man ska känna det. Sant, men det finns saker som inte är roligt som kan engagera också. Mm. Ja. Du säger det. Ja. Ska vi gå vidare? Är det några frågetecken på sliden i övrigt? Är någon som, känner ni er bekväm med termen UX? Saknar ni någon roll? Ja, saknar ni någon roll? Vad är verksamheten? Ja, i brist på ett ord som finns så hittar vi ett eget. Men det är någon som är väldigt, har väldigt stor förståelse för vart det här ska landa i verksamheten eller i organisationen. Användarambassadör finns det. Ja. Någon som tittar på narrativ. Ja, men då har vi väldigt, väldigt bekvämt blandat, bakat in i strategi UX. Och jag är inte säker på att man alltid ska ha ett narrativ. Men det kan vi ta en fight om sen. Ja. Ja, men vi kan också konstatera att det är ju bra om det finns någon form av kultur i det här teamet. En kultur och dynamik där alla drar åt samma håll. Alltså, kodare bör ju helst inte bara vara kodare. Nej. Och det kan ju gälla för andra projekt också, men det blir väldigt tydligt i de här sammanhangen. Vi pratade ju precis med en sån kodare som kommer och är duktig på alla andra av de här grejerna. Så hon kommer ju vara magisk framgent nu på hennes nya arbetsplats. Just eftersom hon kan, att man har ett så kallat korsfunktionellt team där man faktiskt får flyta över gränserna. Ett tillägg till som jag tänkte på. Det finns ju en term som kallas design thinking, som ni kanske har hört innan. Ja. Som egentligen beskriver vilken kultur, vilket synsätt man ska ha när man ser på design som en process, inte som formgivning utan som en process. Och vi tänker väl att man ska ha någon form av gamification thinking. Det är ungefär samma sak kulturellt som man vill ska vara i teamet. För att halvtala i skägget sådär. Hur vill du hitta på grejer? Nej. Tydliga effekter, vad gör du när det är din tur att beskriva det?
Ja, det kanske kommer från en annan slide. Ja. Mm, det kommer från en annan slide. Ja, och det är faktiskt... Det är faktiskt så. Mm. Ja, det så. Jo! Ja, här. Så där gjorde man inte så mycket. Är det så här? Ja! Och det här är ju 2015 lever ju nu, så att det är ju sällan man gör ett projekt från A till Ö. Utan man vill ju gärna, precis av samma anledning som man gör de här småtuggarna på elefanten, så vill man ju gärna iterera och misslyckas snabbt. Och det är så här gör man ju alla systemutvecklingsprojekt idag, eller de flesta i alla fall. Även om man har någon form av vattenfallsstruktur på det, så vill man ändå iterera och gärna använda det. Är ni spontant bekväm med de här begreppen? Vi sa agilt, vattenfall, iterera. Hur många har hört dem innan? Ja, bra. Så, det här är ju ingen nyheter. Och för er som har jobbat webb, online och mobilitet och jobbar kanske med UX och har gamification innan, ni vet att det här inte, vad är det här ens världens slide? Ja, det är det, för att om vi inte sätter det här är en sån här typisk mognadsfråga som vi också fick. Hur definierar vi om ett företag är moget? Om man förstår att vi inte är klar när vi levererar. Att arbetet börjar i mottagarorganisationen när vi levererar. Om man har förståelse för det, då har man en mognad för att design är en process, inte en dryg. Finns det någon skillnad då på agila projekt om man tittar på lagens systemutveckling, skulle du säga, än när man gör gamification-projekt? Ja. Om vi tar Scrum till exempel, så har ju produktägarna en ganska stark roll. Det brukar oftast vara beställaren. Helst ska det vara beställaren, ja. Hur är det i gamification-projekt då? Ja, kul att du ställer just den frågan, Jan. Bra. För att det här är ju klurigt innehåll. Det är det alltid när man ska göra avancerade och komplicerade projekt. Men produktägaren kan inte bestämma om knappen ska vara grön eller röd. Eller vart den ska ligga som en kund ska. För att det är vår process där vi testar koncept, idéer, prototyper som avgör om det engagerar eller inte. Så processen är ägaren för innehållet. Hänger ni med på det ungefär på resonemanget? Och sen handlar det på hjärtat att om ni har jobbat i sådana här agila processer, så vet man ändå liksom att när budgeten börjar ta slut och tiden börjar ta slut, då kör man gärna på liksom. Mm. Men här är det ännu viktigare att stanna upp och liksom verkligen säga nej, vi kommer inte att släppa det här förrän det är tillräckligt testat. Förrän vi vet att det funkar på riktigt. Vi på Sorti har aldrig släppt någonting för tidigt. Så det är därför vi har den här erfarenheten. Det här med grön knapp som jag har dragit som exempel 40 gånger, det händer verkligen i hela tiden. Och det har också att göra med stress och mognad. För någonstans på andra sidan så sitter en sponsor och en så kallad stakeholder och ska leverera. Jag har sagt att det här kommer att bli en skitbra grej internt. Och så sen så måste leveransen komma. Och då kan det bli så att han eller hon vill bestämma vad knappen ska vara. Och här är det lite, det är här som strategin kommer in kan man säga. För jag menar, som projektledare då försöker man ju beställa med alla tillfällen. Att, ja, men om du vill ha en grön knapp så är det klart att du ska ha det. Men därför är det jätteviktigt i införsäljningen med strategier. Hur, för att det här ska lyckas så måste det vara användarna som bestämmer vad som funkar. Så strategen inblandat i såna här som då ligger bakom, som då inte ingår i leveransen, den ska helst vara lite av ett arsle och aldrig rucka på sina principer. För mig är det väldigt, väldigt enkelt, ja. Jan. Det och det, jag menar, ibland får man ju kanese till slut, men man ska låtsas som att man inte gör. Hur står det till med timeboxingen? Jag vet inte. Kan du signalera att det är här? Det här är ju kanske pudens kärna, Jan. Ja, verkligen. Vi går inte superlångt in i det. Jag tror kanske fler kommer prata om stereotyper. Men det här är ju användarcentrerad utveckling. Det borde ha sin start i hur vi beter oss. Sergej pratar ju lite om de här spelartyperna. Bartens spelartyper, om du känner med Explorer, ja, Achiever och de här. Och det kommer ju in här såklart. Vi gör ju en diskrepans mellan spelartyper och mellan målgrupper till exempel. Och det kanske inte är självklart när man är interaktionsdesignare. Vi vill ju
Risken är att jag springer in i någonting här. Men vi vill ju helst av allt definiera spelartyper så att det passar ändamålet. Vi kan ta stöd i de gamification-ramverk som finns, men helst vill vi ta fram egna personas. Sen vill vi ju sätta dem i deras resa, i deras system, med deras användningsmål. Det här blir ju en enorm matris. Parallellt med det så vill vi jobba med segmenteringen och målgrupperna så att vi ser vilka spelartyper finns i de olika segmenten i de olika målgrupperna. Och framför oss har vi världens största Excel efter vad som ingen fattar. Och då försöker vi ta ut de prioriterade användningsmålen från dem och så kör vi. Det är i princip processen. Och där har vi förenklat det ganska bra. Men PS Designer för alla. Vi hade nyligen ett avsnitt på Gamification för flera som behandlade fusk. Mm. Och fuska får man inte göra i skolan och det får man inte göra med deklarationer och sånt där heller. Men det finns en ganska kreativ aspekt utav fusk. Mm. Alltså att man tillåter ganska vida gränser i en sån här spelfriad lösning så att man inte är för låst. Om man gör en sån här, nu ska jag inte nämna några namn här, men om man gör sån här för att lära sig hur det funkar på ett företag och kurser. Om man då har liksom så här ja och nej frågor som är väldigt så här, väldigt tydliga. Så här, får man ta emot en bud av en kund, ja eller nej, så blir man ju ganska så provocerad av det. Jag skulle bli det i alla fall. Skulle potentiellt kunna bli det? Ja, jag skulle kunna säga ja. Vad jag tror du är ute efter det är att vi har ju alla olika saker som driver oss. Vi har ju jättefina ramverk inom Gamification UX för att mappa upp vad som driver oss. Vi går inte djupt in i dem. Men en viktig grej att göra i avgörandet när man bygger en tjänst, det är att göra separationen mellan inre och yttre motivation. Om det finns en tjänst som är värdeskapande för mig, då är det ju väldigt enkelt. Då behöver jag inte väldigt mycket yttre motivation för att konsumera den tjänsten. Men finns inte värdet? Det är nästan Sverige då? Ja, men jag tänker börja lite på den. Ah, okay. Så kommer jag inte bli lika angelägen om att börja konsumera tjänsten. Och det pratar vi om på den här sliden, Jan. Så vi har ju åtminstone en strukturerad PowerPoint. Okay. Så vi startar med inre motivation. Ja. Varför? Ja, men därför att det handlar ju om att man vill ha långsiktighet i det här. Yttre motivation är ju ganska kortsiktigt. Om någon bjuder mig på godis hela tiden så blir det ganska less efter ett tag på det. Eller så vill jag ha mer godis för man vill ha större belöningar hela tiden. Och det är ju en balansspel här mellan som är svårt. Ibland så har man ju tjänster som inte är värdeskapande. Där jag tittar på tjänsten och känner att vi delar värdegrund, låt oss hänga. Det blir ju inte riktigt alltid så. Utan då får man jobba med bara yttre motivatorer som är... Om man håller på med e-learning och gamification till exempel så är det ju inlärningskurvan att man faktiskt lär sig någonting. Det är ju det som är den största motivationen. Ja, precis. Sen kan man ju få liksom bevis på att det går bra det här och så. Och det kan ju vara spårande i sig, men att fokusera på vad yttre belöningar blir ju ganska torftigt. Ja, det blir väldigt svårt. Och Sergej var inne på det. Hur motiverar man efter månad ett och respektive månad tre? Hur lång är spelomgången? Där kommer ju element av inre motivation in. Finns den inre motivationen att ha en fortsatt relation med systemet, då kan man till och med dra tillbaks yttre belöningar. Men yttre belöningar behöver alltid eskaleras. Och sen så pratar vi ganska, och det har vi inte pratat om här så mycket, men någonting som kan hjälpa till med inre motivationen är med data. Mm. Vi jobbar ju med data. Ja. Du menar en sån här, man ska ha en sån. Ja, precis, man får en data. Nej, men att man använder riktiga data. Och där tror vi, alltså det finns ju en mognad just nu runt gamification. I att börja mogna inte mer i affärsvärlden och inom alla områden. Inte bara event gamification. Där har man ju tillfälle man kan belöna liksom snabbt och läckert på en gång. Men ska man jobba med det här i riktiga processer och riktig verksamhet, då måste man jobba med data. Mm. Och vad vi egentligen säger då, det är samma sak. Om vi tar bort all systematisering och vi bestämmer oss för att vi ska ha ett personligt möte. Ju längre tid vi har det mötet, ju mer samlar man ju på vad den här individen som man pratar med känner, tycker och tänker. Beteenden? Ja, ju mer data man får, ju mer personligt kan man vara. Så en magisk relation kan inte uppstå förrän vi har liksom öppnat spjällen med data åt varandra. Så du menar att det räcker inte att jag bjuder dig på grotesk och på skala? Nej, det är faktiskt sant. När du nu bjöd mig på Grotesco ikväll
Och jag tackade nej trots att du hade betalat den här dyr biljett, eftersom den inre motivationen för att umgås fanns aldrig i honom. Nej, därför han fick reda på att jag skulle följa med också, då hittade han på andra ursäkter. Ja, nej det var inte riktigt så, men tack så mycket. Vi ska rappa här, och vi har ju skrivit 10 punkter så att ni kan säkert gissa hur mycket det var. Tekniken sist. Nej, alltså den tekniken, tillbaka till de här 3 bollarna. De är ju lika viktiga allihop. Men och om man tänker sig i vår roll, vi måste ju jobba där det krävs mest. Och just nu så är det väldigt många som vill snacka teknik. Sådär. För det är konkret. Och det säger sig självt, att det, för det är väldigt enkelt. Det blir siffror, det blir fyrkantigt och sådär. Men det är ju användandet som är det stora jobbet just nu. Sen är det klart att, jag menar, ju mer folk som börjar jobba med gamification, desto mer best practice kommer det att finnas. Men det är ju fortfarande så att det finns liksom områden som inte är utforskade. Och då är det väldigt svårt att komma med en färdig lösning. Ja. Och sen färdiga lösningar måste man ändå skruva på och anpassa till verksamheten. Ingen fel om färdiga lösningar. Bara mappa de effekter man vill ha med lösningen så är det gott. Och en sista organisationsgrej då. Det är ju någonstans så ska någon ta emot ett magiskt verktyg. Då måste de ha lärt sig det verktyget. Så mottagarorganisationen, för vad än ni ska göra i såna här komplexa sammanhang, måste vara lika mogna som de som skapar verktyget. Och ett sätt för att göra det är att själv, nu pratar jag som leverantör, det kan vara väldigt lätt ibland att säga om man var dålig om man bara tar emot det. Nej, men det är mitt ansvar att de har rätt mognad när de får vår magiska tillämpning. Så ja, det var ju lite löjligt. Men låt dem vara med då, det är Sundsvalls mål. Hela tiden. Ha mottagarorganisationen med er i hela processen. Från första idéworkshop till levererad produkt. Och även om man har en datadriven produkt så handlar det ju om att, precis som du säger, om att man har det här iterativa tänket. Yes. Att man kampanjer nästan i en produkt som ska leva. Liksom. Ja. Man hittar på nya grejer, man skruvar, man förbättrar lite. Man kanske spar på några godbitar som kommer lite senare för att hålla intresset i liv längre. För att lura in dem i det här inre motivationsspåret. Och slutligen, ja, det här var en ganska träg lista. Ja. Det här är också det enda sättet som man lyckas med gamification. Nej, man ska inte glömma, när vi nu försöker kvantifiera och göra det här fyrkantigt och göra en process och skapa bra resultat och bra exekveringar genom sådana här listor och metoder, så får man inte glömma om grundbulten. Att det ska ju faktiskt engageras i skoj. Ja. Och vi kan ju gå så långt som att säga, vi tror att de som kommer lyckas och vinna när det gäller gamification, det är de som lyckas motivera och engagera. Mm. Och det är inte bara, alltså tillägg, inte bara gamification. De som kommer att lyckas i dagens och morgondagens tjänsteproducerande samhälle, det är de som får användaren dit de vill ha den. Och där användaren vill vara. Där användaren vill vara. Ja, alltså det finns en kritiker till gamification som kallar det för manipulation, att man liksom, man lurar folk. Men det här är ju öppet lurer. Man gör ju saker roligare och väldigt tydliga så att användaren själv väljer att vilja. Fast har du skapat inre motivation, då delar man ju som kallad värdegrund. Då är ju användaren där för att den tillför värde för sig. Ja. Då är det ju helt schysst. Då är det öppet, ja. Så öppet lur. Mm. Tack! Det är många intressanta frågor. Flera av dem berörde Filip och Fredrik. Har ni någon relation med Filip och Fredrik? Vi har talat om ett klonexperiment. Men vi känner... Nej. De inspirerades mycket av Fredags Gamification Fredag, har jag förstått. Nej, men det var jättebra interaktion här. Jag hade inte fångat upp så mycket som jag hade tänkt. Men det finns någon...